Funkisfestivalen. En melodifestival där alla får med på sina villkor och bara glädjas med musiken. Det är årets höjdpunkt i Täby tycker jag. Det är en fantastisk stämning här ute. Man blir väl mottagen. Det är fantastiskt. En tillställning där Ung Fritid är med och fritidspedagogerna och vi från kulturskolan med musiker. Vi har en bakgrupp. Ett helt stort gäng från massa olika delar av Täby kommun som gör detta tillsammans.